Okej, hej Jonas Dahlgren. Vem är du? Jag är föreläsare i ämnena Aspergers och ADHD. Jag har enskild firma, FA-skattsedel och jag håller föreläsning i hela Sverige. Och varför gör du det? Jo, därför att jag upptäckte att det är ett uppdämt behov. Folk frågar så mycket, det var bekanta och spekulanter började höra av sig. Och de tyckte att jag är påläst och insatt, så att då ville de höra föreläsningen av och kring Aspergers. Så det var alltså flera kunder och spekulanter som var fröa till att du startade igång? Ja, det var stor efterfrågan och är stor efterfrågan och jag tycker det bara är roligt. Och de uppskattar också att jag har FA-skattsedel, för det tycker de underlättar faktureringen. Och vad är syftet med dina föreläsningar? Syftet med föreläsningar det är lära känna och kunna förstå. Att sprida budskap och insikt om de här funktionshandikappen, Aspergers och ADHD. Som det är nu i media är det ju en mediestorm. Den är snedvriden och inte riktigt adekvat i alla avseenden. Och jag vill att olyckskorparna och dysterkvistarna inte ska sätta agendan. Jag vill ge en nyanserad bild av vad de här funktionshandikappen är, och de kan faktiskt också bidra till något gott. Tycker du att du har lyckats med det? Ja, absolut. Jag har fått mycket uppskattning på ett ställe. Alltså, om vi tänker oss en föreläsningssal och sen en korridor utanför, så i många fall, i flera fall har det varit frågor ända ute i korridoren, och det är jätteroligt och jag blir så glad. Vad är det som driver dig då, Jonas, att, i allt du gör? Du har ju en stor skaparkraft, är det så? Ja, jag är en stor innovatör, en kreatör, och det som driver mig det är mina föräldrar som har sagt åt mig att Jonas, du ska hålla på med det du är bäst på, det du gillar. Och det har jag gjort. Och en annan inspirationskälla, det är ett ställe jag måste bara berätta. Det var 40 man efter föreläsningen som reste sig upp och applåderade. Stående ovationer, och det är roligt och det är sånt man lever på. Och vilka ämnesområden är det du berör i dina föreläsningar? De ämnesområden som jag kommer in på, det är Aspergers ADHD, krishantering, det är stödpersonsverksamhet, det är lagar och regler, det är LRV, HSL, LPT och medicin kommer jag också in på. Har någon hemsida för all din inspiration som föreläsare? Jajamensan, jag har en hemsida och den är www.aspergers.nu. Är det någon speciell målgrupp du vänder dig till, eller är det till vem som helst? Jag vänder mig till alla och jag försöker skräddarsy alla mina uppdrag. Så att den ena föreläsningen är sällan den andra lik. Kan man ställa frågor till dig under föreläsningarna? Ja, absolut. Det tycker jag bara är roligt, och det faktiskt har visat sig vara ett stort avsnitt. För folk är nyfikna, de vill veta och lära känna och vad det är de här handikappen är. Jag brukar säga till åhörarna att de ska skriva sina frågor på lapp och så tar vi det i slutet. Jag tycker det bara är kul alltså. Och Jonas, vad är ditt motto? Ja, mitt motto det är: konsten är inte att aldrig falla, utan att kunna resa sig efter varje fall.